Du kan göra ett anpassat bedömningsschema för en inlämningsuppgift. För det allra mesta är det nog onödigt extra arbete, men det kan finnas tillfällen när de bedömningsscheman som är standard inte räcker till. I mitt fall är det så här. Jag har tre frågor som studenterna ska redogöra för i en inlämning och för godkänt så krävs det ett godtagbart svar för varje fråga. Alltså, tre poäng ska ge godkänt. Allting under tre poäng ska ge underkänt. Jag har redan gjort alla grundinställningar som krävs, inklusive att jag har ställt in att uppgiften kan ge max tre poäng. För poängen är ju liksom basen i bedömningen. Men nu vill jag ställa in så att poängen mappas mot Bokstavsbetyg. Jag klickar på Redigera. Och här väljer jag att jag inte vill visa omdömet som poäng utan jag vill visa omdömet som bokstavsomdöme. Och då finns det ett par stycken standardinställningar här, men det är ingen av dem som duger för mig utan istället så väljer jag att jag vill hantera alla bedömningsscheman och så väljer jag att jag vill lägga till ett bedömningsschema. För att lätt veta vad det här är för någonting så skriver jag ett namn på bedömningsschemat som stämmer med den uppgiften som den ska användas för och jag väljer att här vill jag matcha mot poäng, inte mot procent. Och jag vill bara ha två nivåer så jag tar bort de två undre nivåerna och sen vill jag att bokstavsomdömet som ges ska vara G för allting som är över tre poäng och då får jag ha 4 till 3 där. Det gör ingenting. Och sen vill jag att bokstavsomdömet ska vara U för allting som är under tre poäng och så sparar jag det här bedömningsschemat. Och stänger utanför att hantera bedömningsscheman. Och nu finns mitt nya bedömningsschema med här och går att välja till den här uppgiften. Det här bedömningsschemat kommer bara att stanna inom denna kursen. Det kan vara bra att känna till, men det skulle ju gå att använda för fler uppgifter i just den här kursen om jag skulle vilja det. Sen rullar jag ner och så väljer jag att spara och så är det dags för mig att börja bedöma. Så jag går in i SpeedGrader. Som du kanske lade märke till hade jag redan startat bedömningen och den här studenten hade jag satt tre poäng på. Men det är absolut inga problem för att nu har Canvas mappat om det här så att nu står det G istället. Så går jag vidare till nästa student och den här studenten har också ett godkänt svar på alla frågor, så jag sätter en trea här. Och så fort jag klickar utanför så mappar Canvas om det här till ett G. Och sen har vi nästa student och här är jag ju lite tveksam till förvaring och transport, så jag sätter faktiskt en tvåa och när jag klickar utanför så kommer Canvas att mappa om det här till ett U. Och om jag nu tittar i omdömesöversikten också så ser du att här framgår bokstavsbetygen trots att det egentligen är siffror jag har fyllt i. Och slutligen vill jag bara tipsa om att ifall jag även hade kopplat en matris till den här inlämningen så hade bedömningen kunnat gå ännu mycket snabbare. Men det, det är en helt annan film.